äntligen. Och det här är väl första efterfesten som vi är lite glada. Ja, Casimono var väl lite så här resignerade. Bara, aha. Men det var ändå okej. Okay, Och sen har vi bara varit helt... Sen har vi bara gått ner för det. Nu är det ju bara bra, alltihop. Mm. Ja. Oj. Vad är vi mest glada över? Att svenska folket fattade Ulrik och att den gick vidare. För det var en stor favorit som inte föll. Ja, det tycker jag. Ja. Fast jag tror att Ralf vann. Mm. Jag tror det är väl ingen överraskning. Nej. Men om vi vill att Ulrik ska vinna finalen så kanske man hoppas att han skulle vinna ikväll. Och jag tror det fast det kanske är sådant som växer när man hör den två gånger också. Mm. Ja, förhoppningsvis. Och det kommer lite jury också. Ja. Och styr upp det där. I finalen blir i alla fall väldigt spännande för jag tror inte vi kan se någon tydlig vinnare än så länge. Nej. Oavsett vad vissa säger och tror Yohio, för det tror jag är lite grann ett luftslott som har bubblat upp som man har trott på sen... Alltså... Ett japanskt korthus. Ja, men... Rabajax! Rabajax! Har vi inte sagt att vi inte får nämna det namnet? Ja, men nu kan vi nämna dem, för nu de är chanslösa. Ja, de är chanslösa. Ja. Men jag tror att folk pratar såhär, Yohio, de Ulrik och tar varandras röster. Jag bara, nej. Jag tror att Ralf kommer ta alla State of Drama och hälften av Yohios röster. Mm. Rockgrejen var lite... Yohio hade både lite glamrocksgrejen och kanske någon ung vibe såklart, tjejröster. Men jag tror inte att det är samma tjejer som röstar på Yohio som röstar på Ulrik. Mm. Eller? Men... Problem. Att det ja, det skulle kunna vara kanske, men ja. Nej, inte överlag. Och det barnar ju vägen för min favorit, Louise. men det måste man ändå säga, för att alltså, om vi säger, det blir antagligen två killar som går vidare från den här chansen. Då har vi en tjej. Jag tror Caroline kan ha chans där faktiskt. För den sticker ut väldigt mycket bland de andra som är med där. Ja, nej, det är så trist. Det är inte. Men bara, är det inga bara trök? Är det en ballad? Det behövs inte. Vad som behövs är... Jag vet, men alltså, jag hoppas innerligt att det, så, att det som går vidare för den andra chansen är Martin Rolinski. Och Berang. Och Berang, hoppas jag. Alltså, det är, då säger jag Martin och Anton. Och Robin. Och Robin. Inte Anton. Jo, jag tror på honom. Nej. Jag vill ha Anton i final för det är party. Men jag vill mest ha Martin det är Berang också. Jag tycker Berang är mer party än Anton. Okay. Så jag hoppas på Berang. Men jag hoppas på Martin mest. Om jag får välja en annan chans att säga. Men en annan chans blir ju skitkul nästa vecka just för att det är det nya. Det är inte, vi behöver inte sitta och bråka över vilka som ska stå på varandra och sådär. Men hur det funkar nu då? För min sinnesstämning, det är fem stycken som går vidare. Ja. Fem låtar går vidare, sen, och sen får ettan möta fyran av dem. Och trean möter tvåan. Mm. Och en åker ut. Vad händer med femman då? Den åker ut. Men är inte det med då? Nej. Först går du vidare fem, som du brukar, och sen röstar man igen, och då blir det fyra låtar. Och då blir det dueller. Men om fem har gått vidare, en sitter bara såhär, men jag har ingen att tävla emot. Ja, men precis. De berättar först liksom såhär, typ, de här två ska ställas mot varandra, och så ställs mot varandra. Och sen så blir tre i slutet då, vilken blir då? Precis, vem får åka hem? Men för min sinnesstämnings skull så kan vi väl i alla fall bestämma nu att Cookies and Beans och Erik Gadd är chanslösa. Det tror jag. Annars får jag brytet, verkligen. Nej, det får jag inte. Sen måste jag tyvärr säga för din sinnesstämning att Swedish Housewives kommer inte vara med här med chansen. Men det behövs mer tjejer i finalen. Någon bara, nej men jag orkar inte. Erik Gadd bara, jag vill inte vara med. Jag tänkte Swedish Housewives istället. Jag ger upp min plats för tjejerna. Ja. Nej, jag skickar upp till kamp. Finalen om två veckor, har vi någon tydlig vinnare? Nej, för att, alltså det som jag tycker är spännande är att man har ingen aning hur den här utländska juryn kommer att rösta. Nej, precis. De utländska fans som jag har sett på nätet idag, de gick igång på Ralf och sagt liksom, det här har vi en ny vinnare av Eurovision. Det tror jag inte riktigt på, men det är spännande att folk ändå efter de här tre veckorna där alla varit liksom, vad håller Sverige på med? Jag måste säga en sak också, att vi, om man kollar på det som är uttaget i Eurovision, och nu är väl typ hälften kanske bara. Det är ju väldigt mycket så här pop, Loreen-ish, jag vill inte ge min där klondebatten, det är skitsnack. Men det är väldigt mycket så här dålig popdans liksom. Alltså det är väldigt mycket som Melodifestivalen, det är ett albumspårår för Eurovision också. Precis, än så länge, det kan komma massor med exakt. Men då, än så länge sticker väl Ralf ut där också. Mm. Och Ulrik för den delen, så det funkar väl båda två. Ja. Nu ska vi gå på FFS, tjalalalala. Om jag kommer upp på det här bakom, jag betvivlar det faktiskt. Det lär ta någon timme, men...
Och vi syns nästa vecka i Karlstad. Då ska vi sitta i ett badkar med Erik Gatt. Nej, inget fler badkar. Hot stuff. Hot stuff. Vi ska bada Klara Älven med Tone Damli som ska... Hon ska komma upp. Ja, men de kan gå vidare. Nej, hon kommer vara som hon den här från, vad heter det? Crocodile Dundee som så här doppar sig i med så här kameran. Nej, men, och det är Klara Älven och så kommer en krokodil och äter upp henne. Nej, men hon kan, jag tycker hon kan gå vidare. Bara hon. Ja, ja, hon är hon har varit Erik. Hon är Erik. De kan gå vidare också. Ja. Vackra kvinnor. Nej, vilket dåligt slut. Nej, ja, det vi slutar med att vi är jätteglada ändå för att ja, till slut vart det jättebra. Och nu kan ni lyssna på alla era låtar. Mm. Gå och köp. Ja. Gose, gose, gose. Den har vi kunnat lyssna på sen vecka 1. Den är ju sönderspelad nu. Okay. Jag har inte lyssnat på den en enda gång, kanske. Nu, Sylvia, hjälp mig upp. Hjälp mig upp.